En på tusen. Så beskrev Stickan Andersson demokassetten från bröderna Ted och Kenneth Gärdestad. Och snart hade 70-talets unga popsnören kärat ner sig i Teds magnetiska melodier, komponerade på gitarr, piano och dragspel. Tänk ändå att stordåd som sol, vind och vatten och sommarlängtan är skapade av en gymnasist. Storebror Kenneth hade själv nyss genomgått tonårens kärlekskranka faser, och med sin metaforiska lyrik så gav han Ted chansen att besjunga sitt liv med lagom erfaret perspektiv. Orden som Kenneth formulerade sitter som klistrade vid tonerna. Man måste ju bara lyssna vidare på dragningskraftiga låtar som inleds. Du har då aldrig trott på tårar. Eller universum. Finns det plats för mig? Det stora och lilla livet på samma gång. Bröderna Gärdestad backades av superstjärnor som ABBA och Toto. Och idag tar artister som Lalle och Håkan Hellström vidare arvet från de ständigt aktuella naturbegåvningarna. För kärlekens skull. Du är 9 år och du spelar vad? En egen komposition. En egen komposition som heter? Barnens dagsvalsen. Skyar över fager sommarregn. Himlen är mitt täcke och marken. Hur gammal är du? 15. Skriver du bara på svenska? Nej, när jag gör låtarna då sjunger jag alltid på engelska. Men sen när vi skriver, min bror skriver texterna, Kenneth heter han, då gör vi dem på svenska. Jag känner mig som in the blue virgin Niles. You had a heart like a child's. Det finns en filosof som heter Descartes som har sagt att jag tänker, alltså finns jag till. Men i den här tiden som man nästan kunna säga så här, att jag har varit med på tv, alltså finns jag till. Och är det inte verklighet så drömmer. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet. Men det är på dig jag tänker.